Ja, välkomna till en rapportkommentar för det fjärde kvartalet med Greentech-bolaget SaltX. Och med i studion har vi vd Lina Jorhagen. Mycket välkommen Lina. Tack så jättemycket. Ni har släppt rapport nu på morgonen efter ett minst sagt hektiskt kvartal. Hur är känslan nu? Väldigt bra. Vi hade ett Q4 där vi jobbade stenhårt. Fokus Hofors, vår testanläggning där. Och nu i början av Q1 har vi kunnat gå ut med flera goda nyheter. Så jag är väldigt, väldigt glad för det. Ja. Och vi tar några siffror då. I kvartalet så ökar ni omsättningen till 18,5 miljoner kronor och minskar förlusten i rörelseresultatet och kassaflödet förbättras till minus 7,9 från minus 33,3. Vad är det som driver den här ändå positiva utvecklingen? Ja, men vi har börjat sälja. Framförallt har vi levererat till SMA Mineral, en del long lead items som vi har gått ut med tidigare. Och vi har också börjat göra tester i vår lilla anläggning utanför Stockholm åt andra kunder som betalar då. På årsbasis ser vi dock inte samma positiva utveckling. Skulle du kunna redogöra lite kring vad som bidrar till att rörelseresultatet och kassaflödet försämras? Ja, vi är fortfarande inte i en löpande verksamhet utan det är enstaka händelser som påverkar åren och kvartalen. Och 2023 så byggde vi Hofors och 2024 har vi kört mycket i den anläggningen och det påverkar väldigt mycket. Men om man tittar på omsättningen så har den ökat även på årsbasis. Och det är där vi ser liksom trenden i vilken fas vi är som bolag. Vi har fortfarande utveckling att göra men vi börjar sälja också. Och även om siffror är viktiga så är det kanske inte det som är huvudintresset avgående SaltX just nu. Utan det är verksamhetsutvecklingen och milstolpar. Och du tar i vd-ordet upp testresultat och ökad drifttid vid er testanläggning i Hofors, ECRC. Skulle du kunna sätta lite färg på utvecklingen där? Absolut. Som vi kommunicerade i Q3 så har fullt fokus varit på Hofors. Hela organisationen ställdes om för att fokusera på att lösa de utmaningar vi hade men också att förbättra processen. I Hofors har vi inte bara våran kärnuppfinning, reaktorn, men även kringsystem. Och att få allting att fungera har varit det fokuset för oss. Och nu har vi fått en kommersiell kalcineringsgrad, en stabilitet i processen och vi får ut stora mängder material som sen kan testas hos en slutkund. Så det är stora milstolpar för oss som bolag. Ja. Ni utvecklar ju också i ett gemensamt projekt med SMA ett fabrikskoncept och varumärke för elektrisk och utsläppsfri tillverkning av bränd kalk. Sequel, Zero Emission Quicklime. Vad kan du berätta om det här projektet då? Ja, men det är en central del av vår verksamhet. Vi jobbar väldigt nära SMA Mineral som både är en del av ägargruppen och kund till oss. Och Zero Emission Quicklime Sequel är ett gemensamt fabrikskoncept där vi ska bygga första fabriken i Mo i Rana i Norge. Och det har vi jobbat med i över ett år nu, att designa den och ta fram teknologin. Ett annat samarbete med SMA är att fastställa förutsättningarna för den första anläggningen i Mo i Rana där också nu norska staten tilldelar ett bidrag om 280 miljoner kronor för uppförandet av den här anläggningen. Kan du beskriva var i processen ni är där och vad är kommande steg? De här milstolparna som vi uppnått i Hofors har varit väldigt viktiga. Det har varit ett steg. Materialet som vi har producerat i Hofors ska testas hos en stålkund, alltså en av SMA Minerals kunder. Och det är också en viktig steg i processen att kunna ta slutgiltigt investeringsbeslut. Och det finns några andra pusselbitar. Men SMA Mineral har gått ut och sagt att under våren vill de ta ett slutgiltigt investeringsbeslut. Och det är det vi planerar efter idag. Kommer man att kunna få ytterligare bidrag från norska staten eller är det här? För just den här anläggningen tror jag att det är det här. Men det är SMA Mineral som söker om de bidragen och inte vi. Ja, och ni meddelade alldeles häromdagen om ett nytt intressant samarbete med ThyssenKrupp Polysius. Skulle du kunna utveckla lite vad det här handlar om då? Absolut. Polysius som en del av ThyssenKrupp-gruppen jobbar mot cement- och kalkindustrin idag och levererar cementfabriker, designar och bygger förvärmartorn och kylning. Så det är kringsystem till vår kärnkompetens. De har också en global närvaro, en stor spelare, så det är en perfekt kombination mellan vårt bolag och deras bolag
företag när det gäller att leverera fabriker i framtiden. Vi tror ju väldigt mycket på partnerskap och att det blir en nyckel i att kunna leverera en fullvärdig fabrik till slutkund. Och ABB är ett annat sådant samarbete som vi också har. Och ABB, ThyssenKrupp och vi har en väldigt bra mix tillsammans för att kunna leverera. Just det. Är de båda involverade samtidigt i de här projekten? Det är precis så vi planerar. Ja, och er strategi framåt då är att fokusera på 3 applikationsområden som ni har utkristalliserat. Kalk, cement och infångning av koldioxid ur luften, Direct Air Capture. Hur ser affären ut för det sistnämnda? Egentligen är det samma typ av affär för alla 3 applikationsområden och produkten är väldigt lik. Det är en möjlighet för oss att reducera koldioxidutsläpp genom att sälja till alla de här 3 applikationerna. Och Direct Air Capture är extra intressant för att det är en ny bransch som växer väldigt mycket. De har väldigt starka expanderingsplaner och de också utvecklar samtidigt. Så att vi jobbar väldigt nära tillsammans i den utvecklingsresan. Men det här Direct Air Capture då, skulle du kunna på något sätt förklara dels hur det fungerar, men också kan du sätta i relation till något som man begriper, hur mycket kan man åstadkomma med den här tekniken? Ja, men Direct Air Capture är att man fångar in luft och sen utskiljer koldioxiden. Och koldioxiden sen trycker man ner i marken eller i gamla oljefält och så vidare. Och det är då för att göra en negativ koldioxidinfångning. Så om man i cement och kalk producerar koldioxid och därför behöver ta bort det, så är det här en negativ utveckling på koldioxiden i världen. Vilket är ett väldigt viktigt steg. Det är inte bara att ta hand om det som produceras men även minska då, den generella koldioxiden som redan finns i luften. Och i de projekten som vi är involverade i och pratar om så handlar det också om kalk som är en grundprodukt i det här. Så man använder kalket för att fånga in koldioxiden från luften och sen behöver man frigöra det för att kunna separera det och trycka ner i marken. Och då kan man använda samma teknologi egentligen som vi använder i kalkförbränningen idag. Ja, Direct Air Capture då, hur viktig och hur stor kan den bli för SaltX? De som jobbar inom det här fältet har väldigt stora expanderingsplaner så det kan bli väldigt, väldigt stort. Och vår teknologi passar väldigt väl in. De vill ju förminska koldioxidutsläppen med miljontals ton. Och det finns globala expanderingsplaner så det kan bli stort. Det känns som att det här är något för nationer och organisationer. Att det handlar om hur mycket man är beredd att investera för att minska koldioxiden i atmosfären. Absolut. Ja, och vi går vidare till kassan är ju inte oändlig utan kommer behövas fyllas på. Vilka finansieringsalternativ överväger ni? Historiskt sett har vi använt oss av emissioner, av lån och bidrag. Och det är de 3 alternativen vi tittar på nu också. Och det här är säkert en fråga som jag inte kan få ett svar på från dig idag. Men vilka svar behöver ni för att kunna säga när ni kan visa svarta siffror? Ja, men en viktigt steg är att få den här första fullständiga ordern från SMA Mineral och börja bygga i Mo i Rana. Då kommer vi kunna ha en tydligare tidsplan framöver också. Det här var ditt första kvartal som VD. Sist så var du tillförordnad. Vad är du mest stolt över under den här tiden? Ändå ganska korta tiden i bolaget. Ja, men jag är väldigt, väldigt stolt redan. Framförallt att vi har kraftsamlat i Hofors och att vi har jobbat som ett team tillsammans med SMA och fått fram riktigt bra resultat och nu kan ta nästa steg på kommersialiseringsresan. Så väldigt, väldigt roligt. Och om vi tittar lite framåt då, vilka milstolpar ser du mest fram emot under 2025? Det är många. Första ordern förstås, fullständiga ordern och att få börja bygga första fabriken, det är en viktig milstolpe. Men också få gå ut med flera kundsamarbeten förstås. Och att få presentera vår 5-årsplan, vår strategi framöver, det ser jag också fram emot att få göra. Lina Jorheden, VD på SaltX, tusen tack för din medverkan. Tack.